Yeah, I have this. Maria Gindlund Växjö. Maria Gindlund Växjö kom till matta D som dag. Træd hen over den fod der, Markus. Træd hen over hans fod. Skub den ned og træd hen over sådan der. Dobbel hånd der, Markus. Hvordan skal det se ud i gruppe nummer 10? Det er ring coordinator. Det er ring coordinator. Velkommen. Hey, excuse me. Can you move just a little? See the ping in. You got March. Markus, pick up, pick up, pick up. Petronella, en dag du är sparad i Linköping. Kom ner till... Grupp nummer 10, Skullpengen, ger vi till Bellman. Välkommen. Bakåt, Lasse. Tröst lite, Markus. Shake, shake, shake. I Johansson, Swedish Fighter. I Johansson, Swedish Fighter. Du har en omsmatch. Färdig box, Markus. Sån där, precis. Ja. Albuen ind, Markus. Albuen ind. Skub hans knæ ned. Kom ind, Lasse. Nästa tre grupper som vi ska dela ut pengar till, det är alltså grupp nummer 12, 17 och 16. Så att vi ska fortsätta med prisutdelning till grupp nummer 12, grupp nummer 17 och grupp nummer 16. Prize ceremony continues with grupp nummer 12, 17 and 16. Træd hen over den fod der.
Vad heter det? Fortsätt! Det är dags för nummer 12. Den här är från Sverige som går till Mästerman. Ja. Bra! Lad os passe nu, Marcus. Pas her. Pas, pas, pas. Den er lige nu. Silverpengen i gruppe nummer 12, den giver vi til Fahe. Velkommen. Vilken bra, Lasse. Jag bara passerar så där. Vilken bra. Ja, det är bra. Guldet i grupp nummer 12, det giver vi till Emma. Det är bra med! Det är bra!